De ska visa byte av ett trasigt gummiband på en bygggitarr. De går av efter något år eller två om man spelar flitigt. Det är bra att ha en plattång, en avbitare, stjärnmejsel, plattmejsel behövs. Vi börjar med att pilla upp pluggarna och då bänder man mot bygeln så man inte skadar träet. På det där sättet. Sen håller vi fast med en stjärnmejsel på den sidan. Och på andra sidan är en liten mutter och den håller vi emot med plattången. Och så skruvar vi. Så lossnar muttern här. Och då kan vi dra ut. Och så lyfter upp bygeln. Sen klipper vi loss det här plastbandet som håller gummi. Klipp av det med avbitaren. Och avlägsna det från bygeln. Så. Nu när vi ska sätta dit det nya så ska man trä det här. Då ska vi sätta i den här plaststrippen som håller gummisnodden, den nya gummisnodden. Då trä vi den här i det undre hålet, eller det mellersta hålet kanske man ska säga. Trär in den så här. Kan lämna en liten bit där. Tillbaks i det övre hålet. Och dra den tight så. Trär in den i den här låsningen. Och här ska vi då sätta in gummibandet. Och se till att det hamnar ungefär på mitten. Så där. Så drar vi åt. Sen tar jag en tång och drar åt det sista här. Så. Och klipper av. Då har vi det nya gummibandet här. Då ska vi trä på bygeln igen. Trä vi ner den så. Tar skruven. Trär in den i hålet. Skjuter den igenom. Och se till att den kommer upp på andra sidan här. Och där sätter vi tillbaka. Så. Vi håller emot med skruvmejsel. Och med plattången på muttersidan. Och så skruvar vi in den här. Och då brukar det vara lagom att skruva så att muttern precis. Skruven kommer precis igenom muttern. Nu har vi den nya här, bygeln. Och nu ska vi bara sätta dit. Fästa gummisnodden med plastpluggar. En av pluggarna klipper vi av så här i kanten. Så alltså. Så att den blir lite halv här. Och det är för att ofta tittar
bandet ner en aning här. Trär in gummisnodden i pluggen. Och lägger bygeln lite åt det hållet och trycker in pluggen. Den kan man trycka ner ordentligt sen med ett verktyg. Och sen tar vi den andra pluggen och trär på gummibandet, trär vi in där. För över bygeln åt det hållet. Och trycker ner pluggen. Och trycker till den ordentligt. Nu så. Nu är den fin och fräsch igen. Och bara spela vidare.